Hej och välkomna till den här filmen i serien om Klubb 300s nya hemsida. Den här filmen handlar om hur du specificerar dina årslistor. Vi kommer att titta på en viktig grej att kolla på innan man börjar. Vi kommer att diskutera lite varför man ska specificera sina årslistor. Vi kommer att navigera till det här redigeringsformuläret, genomföra specificeringen och även titta på nästa steg efter att du har specificerat. Det finns två andra liknande filmer, en som handlar om hur du specificerar din årslista och en som handlar om hur du specificerar övriga listor och vad du bör tänka på i de fallen. Viktigt innan du börjar är att du går in på hemsidan och klickar på alla listor och går in och tittar på de listor där du är aktiv för att skriva ner hur många kryss du har enligt den nuvarande statistiken. Att specificera dina årslistor kommer nämligen att påverka flera listor, så det är viktigt att du vet hur många kryss du hade på varje innan du börjar, eftersom du kommer att behöva justera det i efterhand på övriga listor. Mer om det finns i slutet på den här filmen. Men varför ska man då specificera årslistorna? För det första så är det ju roligt med mer information. Du kommer få en mer detaljerad bild av vad du har sett och när. Och det är också en bra grund för övriga listor om du beslutar dig för att börja kryssa mer och ha fler listor som du för. Det är också en bra träning i att använda den nya kryssavdelningen att specificera årslistor. Nu kollar vi på hur man gör det här lite mer praktiskt. Man börjar med att logga in på hemsidan. Och om du inte vet hur man loggar in så finns det en annan film i den här serien som handlar om hur man loggar in och hur man hämtar ett nytt lösenord som du kommer behöva för att kunna logga in. Därefter går du till menyn kryss och väljer alternativet samtliga listor. Du väljer den orangea knappen som heter ändra kryss på den sidan som då kommer upp. Och då kommer du till en lista med alla dina lagda kryss. Och den här listan är sorterad i observationsordning med de nyaste observationerna först. Och för att undvika att man redigerar fel poster så är hela den här listan låst. Man måste öppna varje post som man vill redigera. Så börja med att scrolla fram till de ospecificerade posterna som du vill specificera. Så du hittar fram det året du vill titta på. Här har vi valt ut en grupp poster från 2013. Och eftersom de har legat på årslistan så är de specificerade till datum, men det finns ingen annan information om dem. Man börjar med att låsa upp raden på den post man vill redigera genom att klicka på den orangea knappen ute till höger. I det här fallet vill vi specificera en svartpannad törnskata. Då kommer samtliga fält att bli möjliga att redigera när man har klickat på den här orangea knappen. Så då börjar man med att ändra de värden som man vill. Och i fallet med årslista så är det ju då landskap och lokal som är de primära grejerna man vill specificera. Man kan också kryssa i rutorna som handlar om det är ädelkryss, ekokryss och tomtkryss och även om det är inte en ny individ. Mer om de här rutorna och även de andra fälten finns det i filmen i den här serien som handlar om att lägga kryss. Så att titta igenom den filmen om du inte har gjort det för att få lite bättre koll på de här olika fälten. När du är färdig med din specificering så klickar du på den gröna spara-knappen och därefter så kan du gå vidare och låsa upp nästa rad och fortsätta redigeringen där. När du är klar med din specificering av årslistan så behöver du gå in och ändra rättelsesiffror på de listor som har påverkats av att du har specificerat dina årslistor. Om du inte är bekant med begreppet rättelsesiffror så finns det en film i den här serien som handlar om just principerna kring rättelsesiffror. Sen finns det även en film som handlar om hur man praktiskt går tillväga för att ändra dem. Men titta gärna igenom filmerna för principen för både kryssavdelning och rättelsesiffrorna så kommer du på rätt väg.
Och återigen ett påpekande att som sades i början på den här filmen så bör du börja med att gå in på samtliga listor och skriva ner det resultat du har därifrån så kommer jobbet för dig att specificera listor att bli mycket lättare. Och som sagt, det finns en speciell film för att ändra de här rättelsesiffrorna så den kan du gå in och titta på. Det finns även en mängd andra filmer i den här serien om vår nya hemsida och du hittar dem på vår YouTube-kanal eller via hemsidan. Tack så mycket!